Och jag tror också att vi kan hitta finansieringsformer. Vi har pratat om en som det i och för sig då kan diskuteras om det finns bättre alternativ till, och det är att när det gäller de småskaliga kraftverken ge elcertifikatspengar på nytt till dem under förutsättning att de söker tillstånd och genomför den typen av förbättringsåtgärder som krävs för att det biologiska livet ska kunna fungera i samspel med vattenkraften. Alltså det är ofta ganska små ingrepp som krävs och till ganska begränsade kostnader. Jag vet inte hur många kalkyler du har gjort på sådana, men jag har räknat en hel del. Och jag tror inte att elcertifikat till exempel skulle kunna finansiera den stora kostnaden som en tillståndsprövning är idag. Så jag tror man måste se över tillståndsprövningssystemet för att kunna förenkla det, för att göra det billigare. För att inte en chans att elcertifikatpengar skulle kunna finansiera en sån grej.